trúin i Koronakro og nu det Korona der nummer 3. Og vi får bak i det. Koronakro-kaker. Ta skal man vaske sine hender. Og vaske hendene. Hette det som vi skulle bruke. Havregryn, mjøl, kakao, bakepulver, egg og sukker og margarin og mandeldråper. Havregrynet. Så mandeldråper. Jag la ut mandeldråpen. Nu ska det vara ättast. Och så blir det älta. Wow! Asper smackar väl, helt du inte? Jo. Men så må man vaska sig alltid. Nu ska vi rulla sig flott och däcka till kuli. Det smakar så väl. Sen vi häller synder och däcka, så rullar vi det runt. Nu är den i spröjsåter. Lite mer, och nu får du få denna. Och det heter läxor. Så goda.
Så goda. Ja, men 20. Hvor kan man just ha spröjtur? Ja, medicin är läkare arbetar hårt för att få medicin till coronaviruset. Jo, tabletter och medicin och sånt. Läkaren huxa. Och man får fruska.